välkomna till en ny video på kanalen. Idag kommer ni få reda på vad spenderar egentligen Kim Jong-un sina miljarder på. Det ska vi ta reda på idag. Sebastian Holm ska få dagens shoutout och jag vill att ni kommenterar vad är temperaturen just nu när ni tittar på denna video. Hur varmt, hur kallt är det exakt där ni är just nu? Jag befinner mig i Etiopien i Addis Ababa och här är det just nu 24 grader. Jag hoppas att ni inte har missat att jag har en till YouTube-kanal, Mordkanalen. Kolla in den, den är länkad ner i beskrivningen. Massa true crime-fall från hela världen. Men hörni, med detta sagt tycker jag att vi kör igång dagens video. Och bara en liten parentes, om ni tycker att jag ser lite annorlunda ut eller pratar lite konstigt, så är det för att jag har satt in en tandställning. Bara så att ni vet. Men hörni, nu kör vi igång dagens video på en gång. Så Kim Jong-un, han har en förmögenhet, alltså Nordkoreas ekonomi bokstavligt talat, som han kan göra precis vad han vill med. Och vissa tror att det ligger runt 5 miljarder dollar i hans privata ficka. Men det spekuleras om att det kan vara upp mot 100 miljarder dollar. En stor förmögenhet. I alla fall, han har en aptit kan man säga. En stor aptit för lyxiga varor. Saker, mat, dryck och så vidare. Jag kommer ta upp alla dessa punkter i dagens video. Men en sak som han faktiskt verkligen älskar, det är lyxiga bilar. Hans favoritmärke är Mercedes och hans pappa hade även en hel del Mercedes i sin kollektion. Runt 30 stycken som Kim även fick ärva. Idag har Kim en bilkollektion på över 100 lyxiga bilar. Och eftersom Kim har många fiender så är oftast de här bilarna väldigt, vad ska man säga, utvecklade. Det är skottsäkra, det har extra tank, det har olika funktioner som gör att bilen blir säkrare. Och dessa funktioner kostar pengar. Så hans bilkollektion på över 100 lyxiga bilar är värd en hel del. Och dessutom så reser Kim ofta med sina bilar. Han tar med sig bilarna i flygplan och så vidare. Vilket kostar mycket. Extra tur i vardagen, självklart vill du ha det. Det enda du behöver göra, tumma upp på dagens video. Då kommer du att få se vad som kommer att ske framöver. Extra vardagslycka är det du kan vänta dig. Missa inte chansen, för vad händer om du inte tummar upp? Kim Jong-un har investerat i bostäder. Så här är att han har 17 olika bostäder. Ja, vi kanske kan skippa bostäder för det är palats. 17 olika palats i Nordkorea. Och han älskar bland annat filmer. Så i hans olika bostäder så finns det stora kollektioner av filmer, oftast från västvärlden. Han har runt 20 000 filmer. Och Kim, han har investerat i en rejäl biosalong. Och många rika människor kanske har en hemmabio. Men det är ingenting som Kim har gjort en liten hemmabio. Nej. Han har gjort en biosalong som kan ta över 1000 gäster. 1000 gäster! Och han har spenderat hundratals tusen kronor på denna biosalong. Så, Utöver att Kim gillar att samla på filmer så älskar han även instrument. Pianon, gitarrer och så vidare. Han har en extremt stor pianokollektion. Och visste ni att pianon kan vara väldigt, väldigt dyra? Från några tusen kronor till miljoner. Och Kim, han har över 30 stycken pianon. Och såklart är det ju det bästa av det bästa. Så över 30 stycken lyxpianon. Utöver att Kim har 17 olika palats så har han även en egen privat ö som är utvecklad speciellt för Kim Jong-un. Med fin sandstrand, det finns nöjespark, det finns en vattenpark, en fullstor fotbollsplan. Allt du kan tänka dig finns på den här ön. Och dit tar han sina speciella gäster. Det kan vara ledare från andra länder, basketspelare, kända profiler som man vill ska få en have a good time in North Korea, om man säger så. Nej, men han vill visa det bästa av det bästa. Så tar han då sina gäster dit till ön, hans privata ö. Presidenten i USA flyger ju med Air Force One och Kim Jong-un ville inte vara sämre. Han har skaffat sig ett privat flygplan som har allt du kan tänka dig, 10 000 kvadratmeter, och det här flyget kallas för Air Force One.
Jajamän, han vill ju såklart inte vara sämre än Amerika. Och Kim, han har inte bara ett privat flyg utan han har flera såklart. Och han har till och med gjort så att det har byggts landningsbanor kring hans hem. De olika palatsen han äger. Så har han vid sidan av dessa palats på vissa platser byggt en egen landningsbana så att han kan landa i comfort nära hans hem. Kim gillar även mindre saker såsom klockor. Han har en klocksamling som är värd över 80 miljoner kronor. En hel del klockor och han skryter ofta om vilken bra smak han har när det kommer till mode och fashion. Ni kan ju själva kommentera i kommentarsfältet, vad tycker ni om Kims style? För ofta så ser jag honom enbart i typ en svart kostym eller svart jacka, inte så mycket annat. Men kommentera gärna er åsikt, håller ni med Kim om att han har en speciell smak, en extremt bra smak när det kommer till mode? Varje år importerar Kim Jong-un alkohol, exklusiv alkohol, den bästa av den bästa alkoholen som finns där ute. Och den budgeten ligger på cirka 300 miljoner kronor på ett år. Den här alkoholen dricker Kim själv med sina gäster, generaler, högt uppsatta personer, viktiga personer. Personer som kommer på besök, ledare från andra länder, bjuder då Kim Jong-un den här exklusiva alkoholen. Alltså en alkoholbudget på 300 miljoner kronor. Den är saftig. Under de senaste 4 åren så har Kim i snitt spenderat 1 miljard kronor på shopping. Och det är tv-apparater, pälsar, designkläder, kaviar av den finaste kvaliteten, cigarrer. Alltså allt du kan tänka, olika elektronikprodukter. Och han har handlat för 1 miljard kronor per år. Och det är till han själv, hans egen familj och högt uppsatta personer, generaler, gåvor till olika personer och så vidare. 1 miljard kronor per år. Den shoppingbudgeten, den är rätt mastig. I Nordkorea så är det runt 25 miljoner människor och 10 av dessa lever i väldigt, väldigt svåra förhållanden på svältgränsen. Eller lever i svält helt enkelt. Och det är lite obehagligt att tänka på att deras ledare Kim Jong-un spenderar mängder med pengar på att importera den finaste maten som finns där ute. Finaste sushin, köttbitar, det kan vara hajsoppa som är väldigt exklusiv och väldigt, väldigt dyr. Det kan vara hummer, kaviar. Eller kaviar, ja det är inte kallas kaviar, ja ni förstår, lyxkaviar. Och han lever lyx och det har han gjort sedan han föddes. Så han har egentligen ingen aning om hur det är att typ gå hungrig. Som stora delar av hans egen befolkning gör varje dag. Men ledaren lever i lyx. Så han spenderar väldigt gärna sina pengar på riktigt lyxig mat. Det mina damer och herrar. Alltså jag får typ en obehaglig känsla i kroppen att tänka på alla dessa personer som lever i svält och i så dåliga förhållanden. Men en ledare som lever och spenderar som om det inte fanns en morgondag. Helt sjukt. Kommentera vad tycker ni om det här. Tusen tack för att ni tittade på dagens video. Hoppas att ni gillade den. Och glöm inte att tumma upp en extra tur i vardagen. Vi ses snart igen med en ny video på kanalen. Kolla in mordkanalen för mer content när ni är klara med denna videon. Följ mig gärna på Instagram. Valin Lea heter jag där. Tusen tack för idag så ses vi snart igen. Puss puss. Hejdå.